Ja, det är en bra fråga. Jag började reflektera en hel del redan i gymnasiet. Vad jag ville bli så att säga, som jag tror är något många reflekterar kring. Och i slutändan så följde jag väl för samhällsplanering då jag tyckte det lät både som ett tryggt val men även någonting som innehåller kreativa inslag och så. Så det är en balans mellan lite mer byråkratiskt arbete teoretiskt men även få vara lite kreativ. Också låter det häftigt att få vara med och påverka hur städer utvecklas. Det var inget självklart val, för jag känner de universitet man känner till tror jag som när man inte studerar är de lite större som Uppsala, Lund och de lite större så. Så jag var inne först på dem och kikade. Men sen så läste jag på, jag gick igenom nästan samtliga utbildningar på antagning.se som jag skulle vara relevant för. Och då följde jag just för beskrivningen av denna utbildning och pratade en del med programansvarig och så fick jag ett väldigt bra intryck. Och sedan tidigare har jag haft ett par vänner som har pluggat andra program här och som varit väldigt nöjda med kvaliteten på sin utbildning och studentlivet omkring. Så allt samman så talade det för att det kändes som ett logiskt val helt enkelt. Det har jag inget självklart svar på. Men det är väl lite just därför jag valde samhällsplanering för att som jag har förstått det då, och som jag tror fortfarande så får man en stor bredd. Man har lite kunskap om allt och får lära sig om mycket olika områden. Och som de brukar säga under utbildningen så blir vi lite spindeln i nätet och kan besitta många olika yrken sen i slutändan. Så vi får se lite vartåt det barkar sen. Men någon form av projektledarroll kanske inne på och vara med helt enkelt som jag sa tidigare där och påverka stadsutveckling. Låter häftigt. Det beror lite på vilken kurs man läser givetvis, men typiskt sett så har man ju föreläsning, en del självstudier där man får läsa litteratur. Möjligen att man har något seminarium där man diskuterar här litteraturen, plugga in för någon tenta eller något. Men sen finns det även mer kreativa kurser där vi får jobba i olika dataprogram såsom ArcMap, detaljplanfokus och så. Lite mer kreativ och ta fram planförslag och så. Så det är lite olika beroende på vad man läser för kurs. Delvis att det är det här att vi får smaka lite på allt och testa många olika saker. Sen att det är ett ganska litet program tror jag är en fördel för vi hamnar rätt nära programledningen och så. Så det blir lite familjär stämning över det och nästan så att man känner sina lärare. Men ja, och så är det bra sammanhang med klassen och så. Och alla vill hjälpa varandra och så. Så det är en bra arbetsmiljö helt enkelt. Delvis så körde jag tror det gäller för många utbildningar att de har en bra koppling både mellan det teoretiska och det praktiska så att man inte bara hamnar i det teoretiska. Att man har en del praktiska moment vilket jag uppskattar. Vi har exempelvis haft praktik under vår utbildningsgång då jag var på Norrköpings kommuns detaljplaneringsenhet och sen har vi haft många praktiska inslag med studiebesök och så i andra kurser också. Men sen givetvis också studentlivet som finns utanför där man kan engagera sig i väldigt många olika saker. Jag har bland annat varit med i vår sektionsstyrelse som näringslivsansvarig och haft ett fotbollslag kopplat till vårt program som jag drivit och så. Och sen finns det massa annat att göra också beroende på vad man är intresserad av. Så det finns mycket möjligheter utanför studierna med.